Ja, ni har väl hört uttrycket man blir vad man tänker. Och det ligger rätt mycket i det där. Jag var på en begravning för ett antal år sedan. Det var Sanna Hultén, min sångpedagog som jag bland annat använde mig av när vi gjorde Miss Saigon. Och ja, rest in peace, kära Sanna som gick bort alldeles för tidigt. Men på hennes begravning, som var en väldigt vacker tillställning, så träffade jag en bekant som också kände henne sedan hon var liten. Och de växte upp i Malmö båda två. Och då berättade jag för honom att jag hade precis läst dödsannonsen där det stod att Sanna gick bort när hon var 61 år gammal. Och jag fick en chock. Jag tänkte, vadå 61? Jag hade gissat på 52 och då hade jag säkert tagit i för att vara lite snäll sådär. Men, och jag är ganska bra på att gissa åldrar. Men att ha fel 10 år, det är en marginal som jag inte känner igen. Så att jag berättade för honom, då sa han, ja, jag ska berätta en historia. Jag satt med Sanna på en middag för nausen. Och då sa jag det, ja men vad fan Sanna, du och jag, vi är ju lika gamla, du och jag. Ja, nej, nej, jag är 45. Vänta nu, vi är ju 55 båda två, vi växte ju upp tillsammans. Nej, jag är 45. Nej, men Sanna, vad fan, vi gick ju, vi växte ju upp. Ja, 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 ja. Jag har strykit 10 år, de är jävligt tråkiga. Man blir vad man tänker, det ligger mycket i det. Så jag har anammat det där helt och hållet. Och igår så var jag och bytte lins här i högerögat. Det kan vi snacka mycket om en annan gång. Men då ska man tala om sitt personnummer sådär. Så jag sa det då, 6506 och så vidare och så vidare. Varpå sjuksyster då tittade på mig, eller i sina papper och sa, ja, nej men va? Nej men det stämmer inte. Jo, nej men det, nej, det är fel där. Men det ska vara 6506 och så vidare och så vidare. Jaha. Hon fick ju problem där, för hon kände ju igen mig. Visste ju vem jag var sådär va. Så hon började titta på sina papper och tänkte, jaha, är det fel? Jag har strukit 10 år. De var jävligt tråkiga. Chilling!